Ja, jag heter Johan Falk, mattelärare på Rudbeck i Sollentuna. Det här är en video som jag tycker kan vara en bra start på att hålla på med ekvationer och grejer i matte. Ekvationer upplevs ganska ofta som lite mystiskt och liksom man lär sig olika trick och regler man kan använda. Och jag tänkte att det kan vara bra att börja lite grann från början och förstå vad vi håller på med egentligen. Så därför så tänkte jag börja med så här, lite logik och varför det är bra. Och i slutet på den här videon så kommer jag också lära er varför det här kan hjälpa dig att ha hela knäskålar. Du får ge dig till tåls till dess, men vi ska börja här i alla fall. Matematik eller ekvationer i matematik är egentligen som någon form av påståenden. Och för att ta bort matten ur det hela just nu så tänkte jag att vi tar ett par andra påståenden och börjar med. Till exempel så har jag två påståenden här. Ett påstående är jag bor i Stockholm. Det skulle man kunna påstå, det kan vara sant eller falskt. Och sen så kan man påstå jag bor i Sverige. Det kan vara sant eller falskt. Och de här är faktiskt relaterade. För att det är så att om jag bor i Stockholm så bor jag i Sverige också. Om det här är sant så måste den här vara sann. Och vi kan också konstatera faktiskt att det omvända inte är sant. Om jag bor i Sverige är det inte så att jag nödvändigtvis bor i Stockholm. Alla svenskar är inte stockholmare, även om en del dagspress och så kan tycka att det är så. När man har ett sånt påstående som hänger upp på det viset i matematiken eller i logik i allmänhet, så kan man säga att det ena implicerar det andra, och sen ritar man en sån här fin pil. Brukar man ofta göra. Jag kan ju rita en fin pil när jag är första gången, så att jag får se. Ja, nu lutar den i alla fall, whatever. En dubbelsträck och sen en pil sådär och säger att om det här är sant så implicerar det att det här är sant. Om man tycker att implicera är ett svårt ord så kan du tänka på engelska kanske, imply, alltså det medför att det här är sant. Du kan använda vilket språk du vill för att beskriva det här. Så de här två påståendena hänger ihop. Om jag bor i Stockholm så bor jag i Sverige, inte nödvändigtvis tvärtom. Så har jag ett påstående par till här. Påståendet är, jag har en fyrhörning med alla sidor lika och alla vinklar lika. Ett påstående, det kan vara sant, det kan vara falskt. Och så har jag ett annat påstående som är, jag har en kvadrat. Och sätter man sig ner och funderar ett tag på det här och utgår från att vi har platt och fin geometri och grejer, så kan vi säga att det första, om jag har en fyrhörning med alla sidor lika och alla vinklar lika, då har jag en kvadrat. Då medför det implicerar att jag har en kvadrat. Och så kan man fundera på det omvända också. Om jag har en kvadrat, har jag då också en fyrhörning med alla sidor lika och alla vinklar lika? Jajamän, det har jag. Och då brukar man sätta en dubbelriktad pil på det här viset. Den kallar man för ekvivalenspil. Det betyder att om det här första påståendet är sant så måste det andra påståendet vara sant. Och om det andra påståendet är sant så måste det första vara sant. Det kan vara så att båda här är falska. Jag kanske inte har en fyrhörning med alla sidor lika och alla vinklar lika. Men då är det inte heller så att jag har en kvadrat. Nu ska vi se. Låt oss sammanfatta det här lite grann. Vi har implikationer. Två påståenden, A och B kan vi kalla dem för. Att sätta ut en sån här implikationspil är bra om det är så att om A är sant så måste B vara sant. Okay. Och så har vi de här ekvivalenspilarna. De tycker man mest om när man håller på med matte, för de är de kraftfullaste. Då betyder det att om A är sant så måste B vara sant, och om B är sant så måste A vara sant. Och sätter man sig och funderar på det här en stund, så kan man komma fram till att A och B egentligen är samma påstående. I någon form av logisk mening. Att påstå att jag har en kvadrat eller påstå att jag har en fyrhörning med alla sidor och alla vinklar lika är samma påstående. Sen ibland är det praktiskt att säga jag har en kvadrat. Man kan tycka att det är lite snabbare att säga eller så. Och ibland så är det bra att säga jag har en fyrhörning med alla sidor lika och alla vinklar lika. Kanske för att man vill betona att alla vinklar här faktiskt är lika. Eller någonting sånt. Och precis så är det i matte. Man har liksom påståenden med ekvationer. Och sen så vill man omforma dem, omformulera dem och sånt där. Till någonting som man tycker är bekvämare att hantera. Ganska ofta så liksom ser man på ekvationer, vitsen med ekvationer och få ut vad x är eller något sånt. Det är inte sant. Vitsen med ekvationer är att skriva om olika uttryck tills man har någonting man är nöjd med. Det måste inte vara x lika med någonting. Det kan vara så att man vill skriva om det på helt andra vis. Man kanske tycker att det är jättefint som det är från början eller någonting. Och jag ska ge ett par exempel på det här. Nu ska vi se.
Det kan till exempel hända att du har ett uttryck som säger 2x plus 5 minus x är lika med 7x plus 1. Så här. Det här är ett påstående. Det är någon som påstår att 2x plus 5 minus x är lika med 7x plus 1. Det kan vara sant, det kan vara falskt, men det är liksom ett påstående. Eftersom vi är någorlunda flinka på matematik så kan vi förenkla det här. Vi kan skriva att det första vänsterledet är 2x minus x, det är samma sak som x, plus 5. Lika med, och sen högerledet här kunde inte förenkla så mycket. Så jag skriver 7x plus 1. Okej, nu har vi skrivit om det här. Så nu har vi ett nytt uttryck här. Och de här två är samma påstående. Om det här är sant, att det här, de här två grejerna är lika, högerled och vänsterled är lika, då är det här också sant. Då kan vi sätta ut en sån här schysst ekvivalenspil. Nu råkar det dessutom vara att det här vänsterledet är lika med vänsterledet här nere, men så behöver det inte alls vara. Så kan vi fortsätta med det här. Säger jag, okej, om det här är sant, då kan vi också säga att, säg vad då? Nu kommer jag göra någonting intressant här. Nu ska vi säga x plus 5. Och sen så kan vi göra någonting, vi säger att vi så här, tar bort x. Dra bort ett x på den här sidan. Är lika med, vi tar alltså det vi hade innan. Sätter en liten parentes här. Hela det vi hade innan i vänsterledet. Tar vi högerledet här, vi har 7x plus 1. Så mycket hade vi innan. Och sen lägger vi till någonting, nämligen minus x. På höger sida. Om det är sant här ovanför, då är det här sant också. För vi har tagit bort lika mycket på båda sidor. Då är de fortfarande lika med varandra. Det kan hända att allt det här är falskt. Men om det här är sant här uppe, då är det här sant här nere. Och så här kan man då sitta och omformulera sina ekvationer till någonting man tycker är trevligt. Till exempel att x är lika med vadå, 2,5 eller någonting. Jag vet inte. Men man kan också tycka att det är trevligt att ha ett uttryck som blir... nu ska vi se om jag kan göra det här någorlunda i huvudet. Man kanske tycker att det här ska vara en ekvivalensbil då. Trevligt att ha någonting i stil med att... 6x minus 4 är lika med 0. Det är kanske så här man vill ha det i slutändan. Tycker att det här är behagligt för mig att titta på. Jag vill stanna här. Det här påståendet här, att 6x minus 4 är lika med 0, är på sätt och vis samma påstående som vi hade här ovanför. Det är inte så att man måste skriva ut att x är lika med någonting. Utan det du tycker är bra kan du stanna. I allmänhet, i logik. Okej, jag tänkte visa en eller två saker också om när man inte har såna här ekvivalenspilar. Nej, förresten, tänker jag inte alls visa. Nu är jag nöjd med det här. Och sen så ska jag visa hur det här hänger upp med dina knäskålar. Byter till Prezi, ett litet presentationsprogram som jag har. Kommer från nätet, bra grej. Här. Det är nämligen så att... matematiker ogillar saker att, ogillar att säga saker som inte är sanna. Du märkte kanske innan jag pratade om de här fyrhörningarna och kvadrater och sånt där. Jag betonade eller smög in lite grann att vi har en plan geometri och sånt där. För jag gillar inte att säga saker som inte är sanna. Samma sak gäller med matematiker i allmänhet. De gillar inte att säga saker som inte är sanna. De direkt ogillar det faktiskt. Varför det kan man fråga sig. Är det så att matematiker är rädda för att universum går sönder om man säger osanningar? Ja, det finns kanske en annan matematiker som har blivit tillräckligt paranoid för att tro det. Men de flesta är inte faktiskt, tänker inte så. Är det för att det är osnyggt att säga saker som inte är sanna? Ja, en del matematiker tycker nog det, men det är inte huvudanledningen. Är det för att man vill komma till himlen, matematikernas himmel, där Sankte Per står och säger har du sagt osanna saker? Och om han har sagt osanna saker kommer ni in? Jag tror inte det. Är det för att rätt är rätt och fel är fel? I viss mån, men det är inte huvudanledningen heller. Huvudanledningen till att matematiker ogillar att säga saker som inte är sanna är den här. För att annars kommer Mathematics Ninja Squad vid 2:30 på natten, tar ut i skogen och knäcker dina knäskålar. Säger du saker som inte är sanna, gör du saker som inte är sanna, så råkar du illa ut. Mathematics Ninja Squad. Om du inte tror på det här, kolla in den här bilden.
Den talar för sig själv. Saker som du skulle kunna åka dit på är det här. Det här är otroligt vanligt. Man har en ekvation. 2x plus 9 lika med 20. Så tar man bort 9 på båda sidorna så skriver man lika med 2x lika med 11. Tar man och delar med 2 på båda sidorna så får man lika med x lika med 11 genom 2. Skriver du här så kanske du går och lägger dig på kvällen. Inte ett ont anande. Vid 2:30 så slås din dörr in, du släpas ut i skogen och dina knäskålar blir lidande. Här har du missbrukat matematikens kanske heligaste tecken, det här lika med tecknet. Du sitter här och påstår att 2x plus 9 är samma sak som 2x. Och om det är samma sak så vill i alla fall inte jag använda din matematik. Den skulle bli meningslös. Det du borde skriva är någonting i det här, på den här stilen istället. 2x plus 9 lika med 20. Det är samma sak som att säga, det är ekvivalent med att 2x är lika med 11. Det är ekvivalent med att x är lika med 11 halva. Här har vi samma påstående skrivet 3 gånger på olika vis. Här har vi någon form av samband som ger 20. Här har vi någon form av samband som säger att x är lika med någonting. De här är sanna och falska samtidigt. Alla är glada. Här är en annan grej du kan åka dit på. Den är kanske inte lika allvarlig men värd att komma ihåg ändå. Om någon säger att x är lika med 2 så kanske man säger att det, tycker att det är ekvivalent med att x kvadrat är lika med 4. Och här kommer faktiskt knäskålarna bli, de kanske inte knäcker knäskålarna på det ordentligt, men i alla fall bankar lite grann på dem. Det man borde skriva är här att x är lika med 2 implicerar att x kvadrat är lika med 4. För att det är faktiskt möjligt att x är lika med minus 2 och så är x kvadrat lika med 4. Så att de här två sakerna är inte samma påstående. Är du osäker så använd sådana här implikationspilar istället för ekvivalens. Det är inte fel att sätta implikationspilar. Det är lite otydligt och slarvigt om det faktiskt är ekvivalens. Men det är bättre om du vill bevara dina knäskålar. Här är en som är extra lurig. X gånger a plus 1 lika med 100. Är samma sak som att säga att x är lika med 100 delat med a plus 1. Lurig, den här är ett gränsfall. Och det man borde säga istället är att det här betyder att x är samma sak som 100 delat med a plus 1 förutsatt att a är skilt från 1. För annars har det här liksom lyckats dividera med 0 och saker blir bara konstigt. Man kan diskutera om det här är ett vettigt påstående om a är lika med minus 1 och sånt där. Men för att vara på den säkra sidan, delar du med någonting där du inte vet vad det är, se till att nämnaren inte blir noll i alla fall. Det var det. Om du kommer ihåg de här sakerna så kommer du inte bara få dina knän att må bättre, utan du kommer ha bättre ordning på dina uträkningar och din logik. Och liksom kunna tänka matte på ett bättre sätt och hålla ordning på det. Och det är skönt. Sen finns det en sak till som kan vara värd att tänka på. Ett gammalt talesätt från Kina. Det är bra att vara korrekt när du gör uträkningar, men det är också bra att vara tydlig. Om vi tar, ska jag zooma ut lite grann här. Om vi tar den här borta. Om man skriver tydligt och fint, eller vad heter det här, korrekt och fint, 2x plus 9 lika med 20, så kan det vara vettigt att skriva liksom att, ja men sen drar jag bort 9 på båda sidorna. Och det finns olika sätt att göra det, jag känner inte till något liksom korrekt sätt inom matematik, men säg, om vi zoomar ut lite här. Kanske man skriver, en del skriver ovanpå den här implikationspilen, jag skriver minus 9, jag drar bort här. En del skriver här bredvid minus 9. Liksom markerar att det är det jag gör för att gå från den till den. För att gå från den till den så tar jag dela med 2 eller någonting sånt. Att vara tydlig är bra. Att vara korrekt är bra. Tydligheten kan vi diskutera ganska mycket. Men korrektheten går inte att diskutera. Där är det knäskålarna som ryker om du har fel. Det var det. Hoppas du tar det här på allvar. Annars så kommer... Var är ninjan? Här är han. Annars kommer den här killen och gör så här med dina knäskålar. Det var det. Vi ses i en annan video. Hej då!